Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Marvel's Avengers. Idag så ska vi ta oss till den kalla tundran och hämta en uplink till Jarvis. Och det här är ju då ett uppdrag som jag är ganska säker på att man fick spela i betan. Men det gör ingenting, jag är taggad ändå. Nu ska vi se här. Där, view region. Och så select mission. Let's go. Det hade varit nice matchmaker off. Jag får spela med någon knasig AI istället, antar jag. Did you know this was here the entire time? Ja, det här är exakt samma. Absolutely not. Det hade varit riktigt nice om jag hade fått byta och köra med Hulk istället för Kamala. Jag hade hellre velat, i och med att jag spelar den här banan som Kamala, så hade det varit roligare att spela den som Hulken faktiskt. men, man kan inte få välja allt här i världen. Ah! Jag kan få välja Hulken. Då gör vi det. Vart ändrar jag? Där. Select hero. Jag tar tillbaka allt jag sa. Jag får köra med Hulken. Då var det ganska nice, eftersom att den här banan har ju inte jag fått spela som Hulken. Riktigt, riktigt nice. Launch mission. Sjukt nice. Nu vart jag extra taggad. Okay, Hulk. We've got to find that i förväg. Maybe Mr. Stark can find us some more footage of what happened to Cap. At least Kamala I sure hope so. Och hon är som en companion, så det är en AI, det är alltså inte en annan spelare. Går som inte lita på en annan spelare. I'm giving you access to Shield secure frequency. It should lead you to the bunker. Hang on. I'm getting some interference. I think down there is blocking the tracker. See if you can find out what. Det ska jag göra. Jag tror att när jag spelade beta så sprang jag nog bara igenom det här lite väl hastigt. Alltså han ser så sjukt cool ut, Hulken. Alltså han ser så himla arg ut. Han är så galet arg. En arg Hulk. Keep an eye on him, Kamala. AIM has found the bunker. I've been looking very close. Power boost available. Power boost vadå? What you got? Skill. Jag har inte satt ut skill points. Det måste jag göra. Specialty. Mastery. Okej. Men jag tror att jag väljer. Vill jag ta primary? Nej, vänta nu. De är låsta varenda en. Och på mastery är de också låsta. Det är många skills man kan använda. Alltså. Det är riktigt nice. Okej, vad vill vi ha? Combat. Om man sprintar och sen så kan man tackla, det är i och för sig inte dumt. Efter en dodge, okej, okay, så kan man slå. Meteor, ja, men den vill kasta, vet jag inte. Heavy attack. Kasta som en groda, jag tror att jag valde den sist gång. Aerial power attack. Den tror jag gör lite mer skada. Grab attack. Men de var låsta, vad har vi här då? Take down boost energy of instruct rage. Okej, okay, jag får lite mer. Jag gillar faktiskt den här att kunna sprinta och göra en bra attack. Och sen Earth Smasher. Jag tror att jag tar den också. Det är ganska nice att få lite extra boost när man hoppar och fightas. Eller hoppar och slå sig själv ner i marken helt enkelt. Titta här. Kan vi ta oss? När jag spelade den här banan med Kamala, då sprang jag inte mest bara igenom och kollade inte speciellt mycket om det nu fanns några coola grejer som man kanske då kister eller något sånt. Jag ska ta mig ganska långt. Jag ska ta mig åt höger egentligen. Frågan är om det överhuvudtaget finns några kister här. Jag kanske är ute på ett helt vansinnesäventyr. Klonk. Ja, jag vet inte om det finns så mycket kister här då. Vi struntade dem då. Vi tar oss mot AIM. Kom igen. Du behöver inte ta den där. Så, kasta den där nu. Klonk. If you're done observing the scenery. Om du har utforskat färdigt så gör det du ska göra. There is a chest with special resources close to your location. There is an elite AIM unit near you. Defeat them and you may gain something useful.
Okej, okay. En Elite Aim Unit. Var någonstans är den då? Den vill jag ju ta. Resurser. Nanotubes. Upgrade module. Det är inte dumt. Det är roligare att spela som Hulken faktiskt. Det skulle bli nice när vi väl ska få fightas med aim. Och göra den här... Man skulle liksom hålla sig i... inom en ring. Och bara och liksom hålla en punkt. Här har vi aim. Alltså jag är ju ganska sugen på en thunderclap. Ska vi samla upp dem? Nej, vet du vad? Surprise attack! Hej! Okej. Okay. Nu, den här rackaren, han hade mycket skyld. Skyld säger jag. Jag menar sköld. Så, nej men, jag blockade ju. Vet du vad? Jag gillar inte den där range-attacken. Wow, jag hade jättelite liv också. Wow. My god. Oh my god, oh my god. Jag måste springa in den här. Så, whoops. Jesus. Det gör mycket skada. Jag skulle behövt något så här cryo-gear faktiskt. Så. Jag måste vara bättre på att blocka. Och så tar vi en heavy attack. Nähä, då hann vi inte med den. Han är inte jättesnabb den här, men tydligen så var han tillräckligt snabb för att kunna slå mig före min heavy. Whoops. Nej! Jag blev downad. Okej. Okay. Tur att jag har Kamala på min sida som kommer hjälpa mig. Tack för det. Okej. Okay. Lite mer fokuserad på livet och inte bara smasha. Fast det är ju nice att smasha som Hulk. Och det här är ju ändå ganska nice eftersom att jag kör ju faktiskt på normal. Och om man skulle köra på svårighetsgrader, då kan det säkert bli riktigt, riktigt svårt. Då får man verkligen se till att man inte bara springer in i hetluften. Jag tror att det fanns någonting här borta. Jag ska kolla. Kan jag stanna den här? Smäck! Det var någonting som fanns här. Det är jag ganska säker på. Jajamän. Den tar vi. Det är ganska nice också att man får hjälp av sin companion. Om man råkar bli downad så man inte behöver köra om hela banan från första början. Men återigen, mer fokus. Mer fokus på att dodga. Se när de kommer med de här attackerna som jag inte ens kan. Liksom, ja, som jag verkligen måste hålla mig borta ifrån. Jag måste lära mig att hålla mig borta. Jag tror jag kunde ta mig in där, men det är helt fel. Jag är ju vilselett mig själv. Den här vägen ska jag ta. Jag har ju till och med spelat den här banan förut en gång. Det kan kanske man inte kan tro ibland. Så. Bam. Bam. Ja, det var på håret där alltså. Åh, hej. Där kan vi ta. Jag tror att det ska vara några aimsnubbar här. Här längre fram. Look for a chest containing special resources nearby. Okej, är det här den chesten man pratar om? Resurser. Men det finns en annan chest vi ska ta och hitta. Här fanns det inte någonting mer, va? Nej. Vart har vi Kamala förresten? Vart har vi vägen? Resurser. Depots, okej. Okay. Det är väl den som de menar, va? If you're curious, there should be an external locking mechanism you can use to open the door. Right, like a switch or something. You want to look around, Hulk? Jag tror att sist jag hoppade här råkade jag missa avsatsen och hoppa ner. Jag tror jag gjorde det faktiskt. Spännande. All right, vi ska ta och ställa oss på den här plattan här och låsa upp det här stället. Ställer du dig på plattan? Nej. Du behövde inte stå så... Ah, just det. Det var så det var. Man behövde inte stå två. Dörren är öppen. Jag är inne. Och kistans innehåll är mitt. Cryo-resistant component. Det är ju någonting som jag känner att det ska kunna ta av och fixa på direkt. Jag ska byta till det. Gear ska vi ha. Ja. Så har vi en component. Cryo-resistant. Wow! Power 15 är power 7.
Jesus, då kan vi ta bort alla de här grejerna. De här blir cash. Så, bort med den. Bort med den. Bort med den. Och bort med den. Här är en massa andra grejer också, tror jag. Nej, där hade jag. Jag har jättemycket saker. 12. Vill jag ha den? Lite mindre defense rating, men jag tror jag väljer den där ändå. Nu ska vi ta avaktivera de här. Få lite fragment, lite nanites, lite annat så smått och gott. Det är väl helt okej. Vad har vi här? Har vi nya saker? Range rating. Jag tror vi tar den där ändå. Bara för kul skull. När fick jag alla de här sakerna? Varför har jag inte använt eller aktiverat de här? Jättekonstigt. Level 10. Heroic rating. Det gav mig mer power i för sig, men vi tar bort den där. Jag kan lika gärna behålla den andra. Här hade vi... Ta bort den. Och så tar vi bort den där. Så. Nu är vi redo. Eller, vi. Jag är redo. Ni har varit redo hur länge som helst. Så. Nu ska vi ta oss hitåt. Just fanns det någon som var här i skogen och ville bråka? Ganska säker på att någon ville bråka här. Jajamän! Boom! Det missade jag honom! Vad i hela friden? Alltså, du, det här med att hålla på med sköld. Lyckas han slå mig? Vad i hela friden? De gör ganska mycket skada faktiskt, de här rackarna. Det här är bara små småttingrobotar. Har det att göra med att det är så här cryogear eller någonting sånt? Det vet jag faktiskt inte. Men att de kunde göra så mycket skada på mig. Där har vi någon liten buse. Försöker du fly? Ja, vet du vad? Jag ska ta och fixa bort din sköld. Alltså Hulken är så stor, man ser knappt när han ska försöka slå. Sådär. Ja, oh, kolla. Utsikten. Vad har vi där borta? Last one. Okej, det var den sista. Det var den sista. Nu springer vi vidare. Här uppe finns det någonting. Du ser vem som helst. Whoops. Whoops. Hulken. Hulken! Kom igen nu. Men... Skämtar du med mig? Varför tar du inte upp? Okej. Okay. Hulken? Du ska liksom... Han vet inte ens hur han hoppar. Hur hoppar du? Lille vän. Eller lille vän. Nej, kan jag inte. Jag kanske inte kan ta mig dit upp. Det känns som att jag borde kunna ta mig dit upp. Ah, det är säkert från de där platåerna. Kan vara från de platåerna. Hur tar jag mig upp dit då? Ja, det måste undersökas. Det måste undersökas. Det är viktigt. Det är viktigt för mig. Så, ta oss upp här. Så. Och så hoppar vi hit. Det känns nästan som att det hade varit smidigare att vara Kamala i det här. Vänta, vi gör så här. Klonk. Ah, titta. Ah, en kista. Jag visste att det skulle vara någonting här. Eller visste, jag kände på med det. Nimble buff component. Och så lite andra saker. Ah, ja, det får väl funka. Så, Hulken, nu kör vi. Höll på att missa den där. Här uppe har vi också en kista. Det är väldigt viktigt. Den tar vi. Det är också en cryo gear. Lightweight pulse nanites. Och här hade vi ingenting. Nej. Vart har Kamala tagit vägen? Åh! Alltså han laddar verkligen i luften. Alltså det är... det är helt sjukt. Det är liksom inte att han så här, liksom är speciellt snabb. Utan han verkligen visar att jag kommer att hoppa ner på dig med min... armbåge, axel, eller hela mig egentligen. Där hade vi ingenting.
Ja, då är det snart dags för fight då. Eller nu. Okej, okay, jag kom tillräckligt nära. Ja, de där rackarna. Är du en Avenger? Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Ja, just det. Nu måste jag hålla mig här. Så. Nu måste jag nästan hålla mig här in i närheten. Hör du? Vart har vi de andra? Där. Wow. Nej, men inga små granater. Ni förstår inte vad ni håller på med. Jag måste hålla mig inom cirkeln också. Det här är ju en liten... Alltså, cirkeln är lite för liten. Hela den här platån. Frusen. Lilla frusen, skämt. Jag är här. Men alltså, Miss Marvel får göra allting roligt. Jag får bara stå här och kasta sten. Det här är inte kul. Jag vill fightas. Men jag vill ju samtidigt inte liksom förlora uppdraget. Ah, titta där. Nu är det någon som håller på att frysa mig här. Whoops. Fryst igen. Okej, okay, där kommer storbjessen. Han ska få en thunderclap. Det ska han få. Det är ett som säkert. Okej, okay, nu kör vi. Thunderclap. Det var trevligt. Jag tar lite HP här. Så tar vi den där också. Aj, dazed. Okej. Okay. Vi kör så här och så tar vi liten, nej, nu håller de på här med dumheter. Jag skulle ha använt min thunderclap där istället. Fast den där funkar i och för sig. Jesus, vad många som kom nu. Det här är helt otroligt. 83% är jag på. Det är många här. Det här var riktigt nice. Nu vart det nästan lite intens. Är storroboten kvar? Det verkar den vara faktiskt. Det är den. Whoops. Oj, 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 oj. Akta. Jag klarar mig inte. Nej, vart är downad? Skämtar du? Wow, vad mycket skada han gjorde. Kom igen Kamala, du fixar det här. Tur att jag har Kamala som hjälper mig. Annars hade det ju gått illa för team Hulk. Ah, hon gjorde sig stor. Den här stora fjanten tar jag bort. Okej, nu ska alla de här bort bara. Jag har ju redan fixat tidsaspekten där. Hörru du, kom hit. Smäck. Nej, nu hoppar vi. Smäck. Det är fortfarande folk kvar alltså. Han är duktig på att blocka, det får man faktiskt säga. Ta, nej men, frys det igen. Undrar om man hade bättre, man kanske hade bättre cryo gear i när man spelade betan. Eller så var det känns som att betan var faktiskt lite, den var lite lättare. Man måste tänka lite mer nu. Eller inte kasta sig in. Bara kötta. Om så ses för. Level upp. Trevligt. Yes, det ska ta oss härifrån. Vi ska ta och hoppa in i... Eller hoppa ner. Eller bort. Till någonting annat. Jag är ju lite lur på att det ska finnas någonting intressant här uppe. Det måste kolla. Så. Hoppa inte ner. Vad du än gör, hoppa inte ner. Hulken. Okej, ingenting där. Då måste det finnas någonting här. Ah, en guldkista. Nej. En kista. Den såg guldig ut. Scrap gear alltså. Jag hoppar ner. Gjorde inte ens ont. Den var här inne någonstans va, men sen var det lite grejer här. Lite resources. Okej, så missade jag dubbelhoppet. Hej ho. Hej ho. Och hej ho. Do you see anything? No.
Jag gillar hur Hulken liksom ska sparka på allting. I think we found it. Nice work. Nice. Let's hope that neural uplink is inside. We'll get you back to yourself in no time, Jarvis. I appreciate vi ska ha en uplink. It is rather unpleasant existing without instantaneous access to all the information in the known universe. Okej, okay, kan vi få ta oss in? Let's go. Nej, Hulk. Du ska trycka på knappen. Kom och sparka på den. Alltså på den. Använd hissen. Ta dig ner. Ja, men jag är på väg. What does it feel like? I'm on my way. Not having an uplink, I mean. Is it like losing your memory? I'm not sure what the human equivalent would be. I suppose it's like being locked out of the library. Oh, like when Ami shuts off the Wi-Fi. Quite. Okay. Bring out the baddies. Wow, check out all this stuff. Guess we better start looking. Många saker. Här fanns det... Kan inte ta oss in där, okej. Okay. Här ser jag inte ens någonting. Kom igen nu, aimfjantar. Får vi ta resurserna medan man kan. Om vi går in där, då kommer allting starta. Ska ta och gå... Ah, titta! Titta här. Här hade vi någonting. Nice att Jarvis säger att det finns lite grejer. Nu måste jag faktiskt ta kolla vad jag har för pluttar här. No perks. Faultless inspiration. 10,3% chance melee critical attack. Den vill jag ha. Jag vill ha den faktiskt. Här hade vi någonting nytt. Ingen perk, där har jag en perk. Vad hade vi här då? Jag tror inte jag väljer den där. Där hade jag fått någonting nytt. Vi tar och ingen perk. Och där har vi en Bone Shaker Bliss. 20% increased damage när Bone Shaker är aktiverad. Ja, men det tycker jag. Det kan väl kosta på oss att ta. Det är väl inte helt fel. Bone Shaker. Där är vi liv. Vad hade vi... Här då. Ja, ah, titta. Ytterligare en grej. Det är lika bra att ta de här för om det nu är så att man startar hela konkarongen och sen så klarar man banan, då kanske man inte ens får en möjlighet att kunna gå tillbaka till de här och hämta de här grejerna. Det känns ju extremt onödigt att bara låta dem vara. Även om man inte använder all gear så är det fortfarande bättre att... The neural uplink is nearby. Ja, jag vet, Jarvis. Även om jag inte använder alla grejer så är det bra att kunna dismantla dem och få resurser istället. Nimble Pulse Component. Trevligt. Fått massa resurser. Det här var ju jättebra. Riktigt bra, men nu tror jag att nu är vi färdig. Där kan jag inte slå upp någonting. Där kan jag inte slå upp någonting. Jag har lite liv. All right, nu kör vi. Let's go! Åh, det var nu de här coola robotarna kommer. I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Hello, Avengers. It's been a while. Nick Fury. If you're hearing this, then the worst has happened. I'm gone, and that means I need you now more than ever. I always knew shield might fall, so I made sure it could also rise again. These are the SHIELD protocols. SHIELD was built to protect the world. In times like this, when it all seems hopeless, that's when we've got to stand strong. So I need a favor. Deliver these protocols to any remaining subdirector. They'll give SHIELD what they need to rebuild. Good luck, Avengers. Fury out. Ja, men frågan är verkligen Nick Fury borta? Det är man lite fundera på. Här har vi grejer. Så, öppna upp den. Nice, öppna upp den. Nice. Öppna upp den. Nice. Och den. Kanske måste ta en till sväng och kolla på mina...
på min gear nu innan. Ah! Aerial Berserker Blitz Stimulator. Nu fick jag någonting nytt. Vart är det man ska stoppa den då? Där. Den kan vi ta. Och hade vi något annat kul här? Nja. Nja. Nu vet jag, alltså jag vet inte riktigt vad egentligen hur man ska tänka när man fixar de här grejerna, men det här, det känns som att det här är så, det är låglevel saker, så att det kanske inte är så otroligt viktigt just nu. Jag kan tänka mig längre fram i spelet kommer det vara mycket mycket mer viktigt att välja rätt gear och liksom sätta ihop dem på rätt sätt, att man väljer rätt sak till, i sättet så att säga. It's aim. They must have followed you inside. Protect the uplink. I yes. think I can upload the protocols to a secure server. Let's go. We've got to get this data back to the Chimera. Think we can hold them off? Att jag fick ta han direkt. Sådär, det var ju coolt. Wow. Okej, okay, jag vill inte använda min thunderclap än. Oops. Kanske måste ta och toggla dig. Nej. Kamala, kör på alltså. Ja, jag fick tag i han. Godnatt, det också. Alltså det är så viktigt att få göra de här avslutarna. Hej på det. Så, nu ska jag ta och basha. Smäck, smäck. Vi tar det också. Du förtjänar. En smäll, två smäll, tre smäll. Nu är det någon här som vill mucka gräl. Vad har hänt med... Ah, det är isen alltså. Okej. Men den där lasern han håller på med, den känns ju inte speciellt kul. Kan jag få lyfta upp han eller? Nej, det kan jag inte göra. Jo, det kan jag visst göra. Nej, men kom igen. Skämtar du med mig? Vem är det som skjuter den där? Är det du? Nej, det tror jag inte. Jag tror att du skjuter på laser. Det är någon annan som håller på med den här frysstrålen. Vem är frysstrålefjanten? En FF-frysstråle-fjant. Whoops. Whoops. Där sprängdes det. De håller verkligen på och matar laser alltså. Kan det gå sönder någon gång? Sådär. God natt. På riktigt. Där har vi dig. Bra Kamala. Nej, nu vart jag fryst. Smäck. Ta lite liv. Kan behöva det. Nu du. Oh, nu har vi röd någonting. Röd färg. Nu är blå. Det är fryst. Min vrede väcker liv. Nu glömde jag använda min thunderclap och allting. Det var lite dumt. Mission complete. Uplink. Eller missing uplink. Missing link. Jag hittar på egna ord, uppenbarligen. Jag behöver... Vad behöver jag göra? Jag vet inte. Wow. Director Fury. Got more than we bargained for, didn't we, Jarvis? We better get this back to the Chimera. Charting a course now. Mission Heavyweight Blitz Stimulator. Nice. Okay, continue campaign. Okej, nu är vi tillbaka med Kamala Khan. Traveling to destination. Tillbaka till vår helicarrier. Director Hill is reviewing the shield protocols that you also recovered. Feeling better, Jarvis? Everything seems to be in working order. You have no idea how much this means to me. To shield. Thank you, Bruce. You too, Kamala. With this, I can start rebuilding shield in earnest. Nice. If you ever need anything, give me a call. Vi kommer att behöva din hjälp. Looking forward to it, director. I feel like I should salute or something. No, no need for that. Good luck, both of you. Jarvis, you think you can get us Tony? This will take some time, but I should be able to find Mr. Stark. In the meantime, I've uncovered something that might be of interest to Ms. Khan in the harm room. The what now? The holographic harm room. Reality machine. Hinner vi göra? Jag tror vi hinner göra den nu också. Det är lite träning. Få spela som Iron Man. Let's go. Låt mig ta mig till Harmony. Spring dit.
Is this safe? Only 0.0001% chance of injury. Okay. I trust you. Men det här betyder då egentligen att när vi har gjort Harm Room, det här var ju, det är just det, Zero Juice. This is where the Avengers hung out. Jag skulle vilja att släppa de här liksom som riktig läsk. Zero Juice och Rocket Fuel. Riktigt nice. The second one was installed at Mr. Odinson's request. Perform like a hero. Alltså det är en slogan som är helt fantastiska. Goliath fighting would appear to be some kind of armed soldiers. Hulken som är och hulkar sig. Hulkar sig. It's hard to believe all this is real. I mean, I just flew on a Quinjet to a secret shield base. We saw Nick Fury and now I'm talking to Jarvis and not keeping my cool at all. Sorry. Alltså hon är så taggad. No need to apologize, Miss Khan. All right, vi ska ta oss ner, vi ska ta oss till det här rummet. The Harm Room. Det var väl hitåt, va? Jag kommer faktiskt inte ihåg exakt vad. Jo, det var på nedanvåningen. Där hade vi någon buss. Vi måste gå och kolla på den. Annars kommer jag glömma bort det. Kolla på bussen. Ska jag kolla på bussen? Så. Kind of surprised this thing made it to the archive and back in one piece. Olympia Archive. Yep, that's where we found you. Not much left of it now. Jag sen tror inte att det fanns så mycket mer här. Nej. Okej, okay. Mot Harm Room. Nu ska vi ta och spela som Iron Man. Det är nice. Det är riktigt, riktigt nice. Men, efter att vi har gjort det här, alltså då när nästa avsnitt ska börja, så antar jag att då kommer vi för en gångs skull få börja köra på riktigt. Alltså köra uppdrag som inte har varit med i betan. Så, aktivera konsolen. Digitalisera Iron Man. Ready. Powering up. Harm Room, kör vi. Wow. Alltså, that's really nice. What? Welcome to the holographic augmented reality machine. I'm Iron Man! Indeed. I'm patched in Mr. Stark's old combat simulator. I hope you don't mind. Are you kidding? Tänk när man tar liksom VR till det här steget. Sjukt coolt. Klonk. Klonk. Måste ta avsluta det också. Slog du mig just? Vet du vad jag tycker om det? Jag tycker så här. Då ska vi se. Dodge enemy attacks. Då ska vi göra det. Kom och slå mig då. Vi tar och locka på dig. Så. Så. Nästa. Ska vi volta över dem. Hopp. Sådär. Jag ser inte att de försvinner. Jag blir panga på dem. Vad gör vi nu då? Just det. Right trigger. Jag har varit jättedålig på att köra counterattacks. Så. Otroligt dålig på counterattacks. Så, splendid tyckte Jarvis. Tycker jag också. Jag är nöjd. då ska vi se här. Just det, min Instrict Energy. Jag får tillbaka den over time. Nu kör vi lite heavy attacks, det vill jag köra. Jag måste ta och depleta min energi. Så. Så. Och så tar vi markera dig då. Nej. Men slut. Lägg av. Nu är slut. Okej, okay, rapid light attacks. Hör du. Sådär, då har vi fått mer energi. Nice. Ska vi fortsätta med det här nu då?
Kronk. Kronk. Och Kronk. Flight, okej. Okay. Då ska vi ta och flyga då. Vart har vi? Aha. Hold A to hover. Ja. Okej. Okay. Så. Så, då har vi lärt oss att styra. Whoops! Ska vi fightas nu då? Okej! Okay. Rakt in i raketen! Måste dodgea. Okej, okay, kom igen då. I got this. Så. Nästa då? Vad var nästa övning? Åh, nu! Får vi fortsätta. Boom, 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 boom. Ta den. Så. Vad var det där då? Nej, det är en HP barrel. Då tar vi den här flygandes. Det är lika bra. Vi fixar det. Got this. Så hoppar vi över. Lurad! Bonk, bonk, bonk. Vi behöver inte göra en sköld, Tony. Var det där allt? Är det där allt nu att komma med? Nej, det är fyra waves. Där har den lackat. How do you like me now? How do you like me now? Jag skulle i och för sig ha använt min andra skill. Vet du vad? Jag skiter med dig. Det också. Och så kör vi en heavy attack. Boom! Boom! Ser du nu då? Inte så mycket. Där har vi en liten prutt. Jag tror jag tar de här små rackarna före faktiskt. Nu, jag skulle vilja haft min... När jag körde betan. När man får göra en sån här riktigt cool uppercut och bara mata. Donk. Whoops. Ta och slå lite grann på dig. Det är du värd. Kan ta flyga också. Hörde du? Hej på det. Han är nere. Nere för räkning. Du är snart nere för räkning också. Sådär. Är det bara jag och bjässen kvar nu då? Whoops. Okej. Okay. Hej, hej. Jesus, man skjuter. Nej! Jag hann inte dodgea! What? Okej, okay, då kör vi heavy attack. Sådär, nej. Det blev ingen heavy attack. Det blev en light attack. Okej, okay, harm challenge avklarat. Nice! Let's do it again. Låt oss göra det igen. Alltså, skulle man någonsin sluta spela om man själv fick sitta i en sån här simulator? Jag tror inte det. You may be able to find a clue to his current whereabouts there. Never heard of it. He really does not want to be found. Indeed not. The estate was located in a remote area of Nevada. Okay, vi ska ta oss till Nevada. I can provide you with the precise coordinates. Nice. Jakten på Tony Stark. Dr. Banner. Iconic mission chain available. Okay. The Incredible Hulk Mission Chain är nu tillgängligt. Ah, så att jag, när jag gör de här Hulks uppdrag så får jag då exklusiv utrustning och Hulk Iconic Outfits. Det är i och för sig nice. Men vad trevligt, mycket mycket trevligt. Så att det är då i nästa avsnitt, vi kan bara gå in på kartan och se lite grann vad som finns att välja på. Det borde finnas en hel del tycker jag. Ska se där. Pacific Northwest. Det där är ju ett Hulken mission. Du ser mig på Hulkhanden. Helicarrier, vad är det då?
Det vet jag inte. Men det, vi ska ta oss till Utah Badlands och... vänta, Utah Badlands? Skulle vi inte till Nevada? Det var ju Nevada han pratade om. Okej. Okay. Hur som helst. Jag tror att vi åker till... till Utah Badlands i nästa avsnitt. Fast det där verkar ju vara Resistance Headquarters. Jag vill ju ta mig till Iron Man. Ja, jag får klura på karamellen. Får se vad vi gör för uppdrag i nästa avsnitt. Men som sagt, det är slut för den här lilla episoden. Vi kan hoppa ur den här faktiskt. Får ta och klura på vad vi ska göra. Sådär. Tack för att du tittat. Glöm nu inte bort att lämna en stor rackarns tumme för det här avsnittet om man gillar det. Och sen får man hemskt gärna skriva en kommentar. Man får hemskt gärna prenumerera på kanalen om man inte redan gör det givetvis. Se till att man har fixat den här bjällran så att den är aktiverad. Så att man får en direkt notis när vi släpper nya videos. Det är trots allt 2 styckna om dagen. Helt crazy. Sen har vi en Instagram också som jag nästan aldrig påminner om. Det finns länkar nedanför i videobeskrivningen. Och vad mer? Jo, i nästa avsnitt så jag hoppas att vi får jaga rätt på Tony Stark. Men något äventyr blir det. Och det bästa av allt är, det blir ett nytt äventyr. Eller jag hoppas åtminstone det. För nu har vi kommit till den punkten att det här var inte med i betan. Hoppas jag. Vi får helt enkelt se. Men vi ses i alla fall i en helt ny video till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!